Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video här på min kanal. Jajamän, och vi hoppar direkt in i spelet som ni ser. Ja, välkomna tillbaka till Farming Simulator 22 och en karta ifrån Farming Simulator 19. Så är det bra. Sist gång då skördade vi. Nu ska vi ta och... vad ska vi göra nu? Vi ska droppa det här. För nu ska vi nämligen ploga. Undrar om jag ska... Jag kan ställa... Det är fint väder ute nu. Det, oj, jävlar. Så jag ställer... Jag ställer såmaskinen så. Sen ska man inte köra på de här fina plattorna. Vad gör vi åt det då? Ja, vi kan inte göra så mycket åt det nu i alla fall. Nu ska vi hämta en plog. Så. Ska vi försöka ta oss ut här utan att slå till någon eller slå ihjäl någon överhuvudtaget. Det gick jättebra. Nu ska vi ta och ploga så vi får sätta grepen i. Hur kommer man ut här då? Vi gör så här. Och hej och hå! Så där. Vad är det frågan om? Varför går det inte? Skitgrejer. Nu gör vi så här. Vi tar och säljer den här plogen. Men den här då? Vi ser vad det här är för någonting. Det känns som att den här var lite bättre. Sänk plog. Nu så. Lite bättre. Jag tror den andra var lite dum. Han var spegelvänd. Det var inte bra. Ja, det är som det är. Vi kan inte göra så mycket åt det nu. Vi har ju inte jättemycket pengar kvar. Vi är bara 100 lax. Tänk mig att fundera på om man skulle skaffa någon till liten fin traktor. Ja, vi tar och gör sådär. Det var ju här den kom. Jag tänkte om vi skulle kanske åka ner och sälja det här. Sälja all raps som vi har. Få kika på att se var någonstans. I raps. Och det är Grain Exporter. Var fan är det någonstans? Det är där, jaha. Ja, nej, men det är ju bara att åka ner dit då. Så vi gör det. Vi ser om den här inga orkar med. Det är inte säkert att han kommer orka det här alltså. 190 hästar. Det är inte mycket. Det är inte mycket alls under huven. Inte med tanke på den där. Hur tungt det blir. Den var inte helt fylld heller. Vi kör ner och så får se vad det blir för någonting. Det kanske inte alls blir så mycket pengar, men... vi gör så här. Han håller på där. Vi håller på här. Så tar vi kanske en liten paus då. Tills vi är nere i stan. Det känns lite som att det kan ta och passa bra. Ska vi se om det här går.
Vi tar lite cola. Det är faktiskt söndag när jag spelar in det här, så... Mm. Hur mycket cola ska jag kunna visa tills Coca-Cola hör av sig? Jag tror inte de kommer höra av sig. De kommer aldrig någonsin höra av sig. Jag är alldeles för liten kanal för det, men ändå. Får vi se hur det här går då. Just det, vi skulle ta en paus egentligen, men... vad fan, där står ju en bomullsmaskin. Ja. Vi behöver inte ta en paus, vi kan snacka lite under tiden. Jag ska bara dricka lite först. Ska bli intressant att se förresten hur han tacklar järnvägen, om han bara dundrar på. Tjej, tåget har precis gått. Passerat där. Gud vad bra. Det var jättebra faktiskt. Jag trodde faktiskt inte att... Men någon gång måste du bli den första. Vad sysslar du med? Undrar om jag ska ta över här. Jag vet inte. Han får köra lite till, så får jag ta över. Så vi kanske inte behöver ta någon paus. Det var lite kul att bara titta så här när han kör. Jag satte ju den utanför, för jag visste inte om man skulle köra in på området eller om man kunde göra det. Har ingen aning faktiskt. Nu då. Var ska jag? Eller var är in här förstås? Ja, det var nog in här faktiskt. Ja, vi behöver pengarna i alla fall. Ja, titt här nu. Uppe i högra hörnet. Vi får nog inte jättemycket, men... 30 000. Bara en sån sak. Han är ju nästan klar. Så, och sen så köper vi... lite frön. Hur mycket frön vet inte. 4 pall kanske räcker bra. Ett tag framöver i alla fall. Titta, den där var väldigt stor. Den är väldigt dyr fortfarande. Och det har vi inte några pengar till alls. Nej. Det skiter vi. Ja, han lyssnar på morsan i alla fall och inte kör över stenarna. Herregud vad bra. Jag funderade ett tag på om jag skulle sätta den här gamla valtran på. Sätta såmaskin på den. Men han skulle ju gå i. Han skulle ju trilla i kall för fan. Men då ska vi se här om herr Karlsson är klar. Jo då. Då blev herr Karlsson klar med det här inga. Vi ställer plogen där. Och sen då tar vi och... Jävlar vad det var. Jag tror vi åker och kör... Eller vi lastar i... så vi har någonting att stå. Och så. Då var det klart. Nej, då ska vi då... försöka koppla på den här. Så. Nu tar vi och... Nu tar vi och kör igång den här. Så får vi se vad det blir åt sen då. Jävlar vad ojämnt det här var. Backa inte med den här. Du pajar ju hela... Vi pajkar ju hela plånen. Så då. Undrar om vi bara kan ställa kärran här. Det är så fint väder nu.
Jag slutar tjata, jag ska komma närmare. Jag bara skojar, ni tjatar inte ni två. Ni är såna fina människor. Jag hoppas att det här funkar nu då. Jo då, det gick bra. Så. Jag tänkte jag skulle ta och flytta på de där frö. De här pallarna här. Det kan vi göra under tiden. Varför går det inte för? För att jag inte har den helt på. Så. Tänkte vi kunde flytta på dem där lite grann så det blir lite bättre. Jag behöver ju inte ha lamporna på nu. Vi kör ju inte på allmän väg än. Jag vet inte ens om jag ska... Det kanske är dumt att ställa in dem nu. Jag kanske behöver fylla på. Ja, men den här kan ju stå här i alla fall. Det där blir bra. Han klarar sig bra där, herr Gustafsson. Vi måste ha någonstans jag kan ställa upp. Ställa. Jag undrar hur mycket det kostar egentligen. Något litet jävligt litet skjul. Som man kan... Typ sånt här. Det kostar ju jävligt mycket. 12 000. Lite mindre kan vi väl... förbövelen kunna hitta... Du måste väl hitta någon liten jävla... En sånt här. 2000, det kostar inte mycket. Så. Och sen så tar vi gammalt bröte här. Sånt eller... Det där. Så där, det där blir jättebra. För nu är det nämligen tänkt så här att jag ska göra så här. Det här går aldrig. Kolla här. Titt. Där. Då kan jag ställa av dem lite så här. Ser ni hur glad jag är? Så kan vi ställa av skopel i skopan här också. Titta! Så jävla snyggt! Så! Då ska vi se hur herr Gustafsson mår här då. Han är rätt så... Han är nästan helt klar. Men vi låter honom stå gå helt klart. Då tar vi en liten paus tills han har gått klart. Jajamän. Vi behöver inte ta någon paus. Vi ska ta kurs. Vi hakar på pallgaffeln igen. Så tar vi och kör bort de där. Vet ni, det kostade väl inte så jävla mycket. Med ett sånt där inga skjul. Ett sånt här. 2000, det ska vi unna oss det. Så gör vi. Shabang. Och sen... Så tar vi och... Vi kör under dem där istället. Vad säger ni om det? Jag tror det blir helt utomordentligt. Då ska jag se. Så. Det där kommer jag att blipa. Och det är precis sånt här.
som jag nämnde förut, jag finns på Patreon. Och när det blir lite väl snuskigt och sådär, när det är vuxen skämt på högre nivå, då kommer jag blipa det och jag kommer klippa bort det. Och just det som jag klippt bort, det kommer att finnas på Patreons. Det finns en nivå där som inte är alls dyr. Och jävlar. Och där kommer allting osensurerat. Så där kommer lite så här grejer kunna vara. Precis vad det jag skulle säga. Undrar om jag ska bara vara jävligt lat nu och ställa traktorn här under. Inte för att han får plats helt och hållet, men... Så. Och så kikar vi på herr Gustafsson här när han kör sista, näst sista varvet. För han är klar. Alldeles strax. Nej, vi gör så här. Det gör vi inte alls. Vi tar en liten paus. Eller så gör vi så här. Vi gör inte så alls så heller. Utan vi gör så. Och så tackar vi för oss. Hanna ska bara köra det där. Och sen nästa avsnitt. Ja, då tänkte jag att vi skulle försöka... Då ska vi skörda de här sojabönorna och sälja dem så vi får lite pengar. Vi behöver verkligen pengar vid det här laget. Yes. Men hoppas ni tyckte det var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon. Lämna en kommentar. Säg vad ni tycker och känner. Och ja, dela med er av era känslor och kring det här avsnittet. Helt enkelt. Och som sagt, som jag sa. Finns på Patreons olika nivåer om ni vill. Helt frivilligt. Men som sagt... Nu, om det går in och läs där i alla fall, så ser ni vad det finns att välja på. Yes, ni är helt underbara precis som ni är och ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss, kram, hej.